Tjena YouTube, välkommen till en ny video. Jag har lyckats få tag på två stycken riktigt stora raketer. Dessa blev förbjudna för några år sedan då de innehåller mer än 75 gram krut. Så denna som så kallat är lite mindre, det är en Monroe. Och den vi ska se, om vi kan se krutvikten. Jag vet inte, det är svårt att se, men det är 160 gram i den. Och man känner det också. Den är mycket tyngre än de andra på 75. Sen här har vi en Elvis. Det är bland de största som de hade för några år sedan. Och den är på 170 gram. Så det är en riktig bjässe. Jag tänkte jag skulle skjuta upp dem i någon video. Måste bara hitta ett lite bättre ställe och skjuta på. Så inte man stör någon. Och stör man någon så saboterar man för alla andra. Då man... Blir folk störda så börjar de klaga. Börjar de klaga så blir det förbjudningar. Och vi vill ju inte ha fler förbjudningar. Så försök att hitta någon plats långt ute. Där inte stör något, så kan vi nu fira av dem. Jag tänkte också säga, om ni har någon gamla fyrverkerier hemma. Eller gamla smällare, speciellt smällare. Så får ni gärna höra av er, så kan vi nu fixa en deal på dem. Om ni kan tänka att bli av med dem. Det är många som frågar var man kan köpa fyrverkerier nu när det inte är säsong. Och nu till påsk så kommer de sälja upp hos Knallhatten. Så vill ni handla fyrverkerier till påsk så rekommenderar jag att åka upp där. Vet ni inte vad Knallhatten är så är det bara att leta på Facebook. De har en egen Facebook-sida. Så får ni lite mer information där. Även öppettider och sånt kommer nu stå på Facebook-sidan. Så ja, nästa video. Lite osäker. Ska försöka få och skjuta upp dessa i nästa video, men annars hittar vi nu på något annat roligt att filma. Men har ni inte likat, prenumererat och kommenterat så får ni jättegärna göra det, så syns vi nästa.